Välkomna till Uclairs videodagbok där jag sänder från Microsoft Ignite The Tour. Där Microsoft efter den stora Ignite-mässan i Orlando plockade ner hela mässan och konferenserna i en liten låda. Och har nu skeppat den runt världen fram och tillbaka. Och sista, eller näst sista anhalten är här i Stockholm. Där man har kört sektioner. En del sektioner var samma som hölls på den stora Ignite-mässan. Det har varit lite nya sessioner. Dock inte några nyheter. Microsoft har ju som mål att släppa nyheter i två tillfällen under året. Där det ena var här på Enterprise Connect-mässan som var här för några veckor sedan. Och det andra är på Ignite som i år kommer hållas i november i Orlando. Microsoft Ignite The Tour är en lite kortare tvådagars konferens. Mycket sessioner om Cloud, Office 365, Azure. Själv har jag tittat en hel del runt säkerhet på i molnet i Office 365. Där man kan sammanfatta det som att använda de säkerhetsfunktioner som ingår. Har du inte slagit på det så börja med MFA som är multifaktor-autentisering. Och slå inte bara på det för administratörer utan slå på det för alla dina användare. Lyssna på en del sessioner om Teams. Där vi har, man har pratat om user adoption. Hur du bygger ett bra champion-nätverk med använder dina användare för att sprida budskapet om att nu använder ni Teams. I övrigt kan jag säga att det har varit lite varierad nivå på konferensens sessioner. En del talare kanske inte har haft samma engagemang som man har vid den stora konferensen när det är ett ämne som dels kanske är helt nytt med nyheter eller ett ämne man brinner för. Här är det talare som mer har blivit tilldelade en del ämnen. Som precis som på den stora Ignite-mässan så har de haft en mässdel med utställare där de stora leverantörerna för Microsoft eller deras stora partner har haft en liten monitor. Man har kunnat gå omkring och mingla med kunder och leverantörer. Man har hållit till i Stockholmsmässan, kanske lite stor för det här evenemanget. Även om rapporterna sa att det varit 3000 deltagare här så känner jag att lokalerna har varit lite tråkiga, men ja, på det stora hela en helt okej mässa för den som vill ha lite information om Microsofts produkter, men den är inte för dig som är ute efter nyheter. Tack för oss!